Elvira Öberg missar SM-veckan har covid-19. Det blir en SM-vecka för Elvira Öberg. 23-åringen har testat positivt för covid och kommer intill start. Jag har verkligen sett fram att avsluta säsongen på hemplan. Det enda jag glad över att jag klarat mig så länge över hela varlskapssäsongen och har möjlighet att gå mitt bästa ios, säger han nsd. Elvira Öberg har blivit chuck det medela han själv på Instagram. En instastory visar skidskyttes harnen upp en bild på sig själv tillsammans med ett positivt covid-test. Bildtexten, jahada var det min tur också. Några allvarliga symptom har han dock inte drabbats av. Jag mar inte dalig den så länge. Har bara light on I halsen, men det osannolikt att jag skulle kunna tavla under SM-veckan, säger Öberg till NSD. Avain Jesper Nellen och Malt Stefansson har testat positivt för covid-19.